Linus Söderström, matchvinnande räddningar, håller nolla. Du har stått och väntat ett tag nu. Nu klev du in och tog chansen stort. Hur känns det efter matchen? Nej, det blir så ibland att man inte spelar på ett tag. Det är skadomar, och säga nu, skador, sjukdomar, landslagsuppehåll. Så det har blivit ett tag. Men så är det ibland. Det får man acceptera. Då får man träna extra på träningarna och se till för att man får in det extra work, som man brukar säga, och göra sig matchig och ifall man får spela nästa match. Så det är skönt att vara tillbaka då, och skönt att vi kunde ta 3 poäng. Och första perioden stod du för några riktigt svettiga räddningar. Kände du direkt att det var en bra match på gång idag? Brukar inte tänka så, utan det är nästa puck hela tiden. Och man spelar i nuet, jobbar, man fokuserar på den pucken som är där. Och idag lyckades jag få armen där på sidledsförflyttningen och lyckades göra några bra räddningar. Så det var skönt att jag kunde ge laget den chansen då, och vinna matchen. Så det är skönt med 3 poäng. Får du bra hjälp av dina medspelare idag, tycker du? Ja, absolut. De gör så himla bra jobb. Jag menar, det är någonting med hemmaplan, att vi är så stabila defensivt. Även om vi torskar, det är max 3 mål vi släpper in. Och det är 3 också sällsynt. Så jag menar, de spelar jättebra, håller dem på utsidan och ger mig chansen att se pucken och lösa spelet väldigt enkelt. Så det matchens lirare kunde gå till vem som helst annan i det omklädningsrummet. Är du inte lite blygsam nu? Nej, helt ärlig. Då säger vi stort grattis Linus och lycka till. Tack så mycket.